där när jag såg dem. Och så kom jag att tänka på sms och mail och internet och allt vad vi håller på med. Det känns som att vi har börjat använda oss mer av det än vad vi faktiskt träffas och umgås på riktigt. Så jag brukar skylla på det när jag säger att jag har blivit dålig på att våga prata om viktiga saker. Och här kommer en låt som jag aldrig vågade prata om. Det var mycket lättare att skriva. Den heter Lät du henne komma närmare. Du vet,